Zaygan. Varit och dribblat lite på Discord med Mantisar och dylikt. Samt haft livestream på Instagram. Det har jag alltid 7:00 och den är öppen för vem som helst. Om man inte har Discord så kan man alltid gå in där och se lite grann vilka kommentarer som man får. Det läggs nog även ut, tror jag. Spelas in. Ja, det är mycket nu. Det holistiska partiet, DHP, var kanske inte det roligaste namnet. Holisterna är ju kanske lite roligare, kan jag tycka. Någon kommenterade att det finns redan ett holistiskt parti. Enhet. Men de har sannolikt inte Alien Mantis som hjälper till. Och är lite småperversa. Så jag tror att det är det som kan vara nyckeln till någonting här. Vad vet jag? Tydligen på Stockholm Waterfront ska jag hålla en presentation. Jag vet inte när. Och jag ska få tillgång till en dator i alla fall och kunna göra ett PowerPoint. Där ska jag träna. Träffa alla mantisar tydligen. Ja, det är mycket spännande. När det är någon annan liksom som planerar åt en och man bara hänger med. De peppar mig och tycker att jag är rätt för det här. Jag är världens talare och jag kan mycket mer än vad jag tror. Och det ena med det tredje. De tycker att jag är som en gud, säger de ibland. De är alla bisexuella, fick jag reda på idag. Och en del, och tänder på djur, kan det verkligen vara möjligt? Eller är det skämt? Att man har sex med djur. Ja, jag vet faktiskt inte. Och det är det som är det luriga här. Att det finns en hel del fakta som läggs ut som sannolikt är rätt. Och sen så finns det en del villospår. Men som sagt, att de är lite mer öppna och sexuella än vad vi är. Eller ja, öppnare med hur de tycker och tänker. Det är helt klart. De tycker att vi är otroligt snäva, tror jag. Och ser de här sambanden med den patriarkalas hierarkiskt ordnade systemet som den stora boven i dramat, tror jag. Men som sagt var, ni som fortfarande tvivlar på att Mantis finns, gå in på Discord och kika där. Och varför skulle jag ljuga, som sagt var? Finns ingen anledning. Jag ska försöka åka in på måndag i alla fall och starta ideell förening, tydligen steg ett. Och sen så måste man ha ett bankkonto och sen ska man ha 3 stycken. Det ska jag nu göra. Och sen blir det då att fixa det här namnet och göra en logga till holisterna. Om vi inte kommer på något bättre namn förstås. För vi kör ju bästa idén vinner. Det är ju det som gäller. Ja, hur vi ska vinna riksdagsvalet 2018 är ju förstås inte så lätt att svara på. De får nästan komma ner med en sitt rymdskepp liksom och landa på Sergels torg eller något så att det blir lite pådrag. Annars vet jag inte hur det här ska gå. När man marknadsför mig som Naken-Janne och folk tror att jag är pedofil och gud vet allt vad de tror. Jag kan bara försöka berätta det som händer och vad som görs. Men har inte mycket aning om vart det kommer sluta. Vi måste väl i alla fall ha ett partiprogram. Mer än att vi ska ändra systemet. Måste vara lite mer struktur i det hela skulle jag tro. Och göras i steg.
Ha det bra och hoppas du också har det kul.